Men ska vi säga det här till luften? Nej, jag måste säga allt. Hej allihopa, jag är här idag, Erik Kjellgren och Linus Lundin. Vi är här idag för att tävla i vem som kan öppna saker snabbast med hjälp av våran utrustning. Och reglerna är ganska enkla. Man börjar med att öppna en sak och när man väl har klarat av det så går man över till nästa. Det är sammanlagt 5 saker som ska öppnas och först när man klarar alla 5 vinner. Så nu kör vi! Två. Först börjar med att så sumpa ner den. Så när jag knäcker den så bara... Några ord här efter segern? Ja, nej, men det här var väl inga konstigheter jag kan tycka. Erik sumpar burken här, vilket går med ett litet övertag där som jag vill vara på. Du hade inte förberedat sig innan? Nej, jag gick väl in ganska öppna sina uppgifter här och det visade sig vara den rätta vägen.